fördelarna som konstnär att bo i Jokkmokk, det är ju som, vad ska man säga, det är väldigt mycket arbetsro. Och sen är det lite också vad man själv söker efter. Vill man ha lite mer lugn och nära till skog och sånt där, då ska man ju som välja Jokkmokk. Men för att komma förbi den här storstadsstressen och sådär. Trygghet, gemenskap och mångfald. Och det har väl jag tagit med mig, att växa upp här är så tryggt, så bra. Man får träffa massa olika människor. Jag har alltid tyckt om Jokkmokk sen jag kom hit, för att det är ett ganska litet samhälle, men det är en jättebra stämning, positiv stämning. Och det är många som håller på med olika saker, kreativa saker. Jokkmokk är ju som den kulturella huvudstaden i Sápmi. Och här finns flera olika institutioner, det finns så mycket kulturarbetare som helst och författare. Så att vi skulle vara här, det var en självklarhet. Här är ändå det här lugnet i Jokkmokk som alltid finns. Man kan luta sig tillbaka på, slappna av, även när det är stressigt. Man kan gå hem och koppla av och gå på en promenad runt Halvatis bara. Det finns alltid ett lugn att hitta.